er! Välkomna till en ny vlogg. Idag så ska ni få hänga med. Klippan och visas. Idag så ska ni få hänga med, för idag är dagen innan dopet. Och vi ska fixa massa grejer. Och här ser ni Matilda! Nej, vill du vara med? Ja. Ja, jag ska bara introducera mina YouTube-följare för mina gudföräldrar. Nej, mina barnets gudföräldrar. Det här är alltså min syster och Alices gudmor. Och här har vi Lucas som är Alices gudfar. Ja! Ja! Nej, men nu så ska vi börja allting med att vi ska käka lite lunch. För vi är nämligen hos mamma och pappa, för här kommer dopfikan att vara. Lucas och jag har gjort lite ärenden på morgonen. Vi har köpt en dopklänning. Eller alltså själva klänningen man har på sig efter dopet. Och sen så har vi köpt massa blommor. Ja. Klippa in en bild här på den stora buketten vi köpte. Så här ser då lite kort ut. Här tänker jag att alla ska få skriva. Det står typ så här. Hoppas att du försöker, hoppas du upplever, hoppas du lär dig, bla bla bla. Alla ska få fylla i sådana. Sen så har vi de här som man sätter på glasen. Det är typ placeringskort eller namnkort eller vad man ska kalla det för. Tänker så att alla inte behöver ta bort sina glas. Här har vi en fotobok som jag ska sätta in såna här bilder på sen. Men själva liksom under dopet så kommer man få sätta upp sin bild med de här supersöta små klämmorna i tanken. Och sen, bara för att spara sen, så kommer de i här. Och sen det här är en helt vanlig gästbok. Det är bara vita papper inuti som man kan få skriva något fint till Alice. Såna här som man ska sätta fast heliumballongerna på. Sen har jag bara lite serpentiner i roséguld. Och vad heter det här då? Det här heter alltså typ såhär satinband eller vad det heter. Så jag tänkte att man kunde dekorera lite mer, för vi ska nämligen sätta så här runt bestick och så vidare. Jag kan visa er sen hur det ser ut. Massa vita dukar. Och det här har ni kanske sett på YouTube och Instagram och så, att det här är ju en trend att man ska ha typ dricka bubbel och så ska man ha lite så här sockervadd på. Därav alla sockervaddsburkar. För det hade jag tänkt att vi skulle välkomna alla imorgon. Med det sagt så måste jag säga att den här vloggen är i samarbete med My Perfect Day. Och det är så att de har hjälpt till och skickat så mycket fin dekoration som vi kommer dekorera hela dopet med. Och jag, ja, alltså, ja. Typ det mesta av dekorationen som jag har kommer därifrån. Det som jag visar nyss är därifrån. Och lite mer. Jag kan faktiskt visa er på en gång vad det är med. Vi har här exempelvis. Vi har 3 sådana här, varav 100 i varje. Så att vi ska alltså bygga en egen sån här ballongbåge. Om ni förstår vad jag menar. Ni kommer få se sen, för vi kommer göra den idag. Sen så har vi såna här. Kronor. 2 paket med såna här, och då är det 3 varje. Såna här hade jag på min student också, de är jättefina. Det är jättestora ballonger med rosa konfetti i. Sen så är det här typ klistermärken. Pompoms, rosa. Ja, sen har jag köpt till lite egna grejer. För att det var nämligen slut på lagret, så att allting som jag beställde fick jag tyvärr inte med. Nu har vi blåst upp 100 ballonger ungefär. Så vi ska bara upp alla ballonger till gästrummet, så det slipper ligga så här. För vi ska nämligen blåsa upp 200 till. Plus några fler, så att ja, det är bara att fortsätta. Men sådana här, ni vet, som man kan på typ så här restauranger och så vidare. Så vi ska göra några sådana. Vi har räknat att det blir ungefär 10 barn. Så vi ska göra 10 stycken sådana. Hur så ska det vara? Jag får ta såna här tycker jag är så himla fina. Det här är 3 stycken och de är inte klara, utan de här ska liksom fällas ut. De här är så fina, det är liksom tyll pompoms. Och sen så har jag även satt ihop såna här rosa kronor. De blev jättesöta tycker jag. Det här är väl egentligen såna som man ska ha liksom
som huvudbonader. Vi hade tänkt att ha någon som dekoration så här istället. Så vi får hoppas att det blir lika fint som jag tänker mig. Vad fina! Ja. Wow. We got tres. Satte du ihop din också, Lukas? Ja. Just det, jag glömde bort hur mycket jag vad vi kan låta var vi skulle sjunga igen. Vi ska sjunga sommaren är kort, tänkte jag säga. Vad heter sommaren är kort. Blomstertid nu kommer. Och sen ska vi sjunga en kula natt. Den går vi in till. En kula natt, natt, natt. Den har Nina lärt mig faktiskt på dagis. Ja. Mm. A.k.a. min mamma. Vi ballongerna just nu. Det här är kanske typ, vad skulle jag säga, typ 160 ballonger. Här hade jag tänkt att vi skulle ta en jättefin Instagram-bild sen. Så den kommer ni säkert ha sett på min Instagram. Det är alltså här ute vi ska vara imorgon. Och så har vi satt upp ett stort partytält där. Det gjorde vi tidigare i veckan. Och här drar man liksom för så det blir vitt. Så ett jättevitt och fint fräscht utrum. Exakt som det såg ut på min student faktiskt. Så jag tror att det här kommer bli super super bra. Leverans och så är vi på kapar av de här pinnarna, Lukas och jag, liksom två ohändiga människor håller jag på att säga. Ohändiga människor. Okej, okay. Då kör vi den här då. Att den här kan vi ta bort. Ja, nu börjar jag. Det här är alltså pinnarna vi ska göra den här Bågen med. Så vi hoppas att vi tog av tillräckligt mycket nu på varje sida. För vi har nämligen tre pinnar. Så önska oss lycka till. Nu fortsätter vi. Jag har beställt hem så vi har lite olika fest. Vi satt i barnen. Sen så ska vi hälla i lite så vattenmelonsdryck. Och så ska jag skära vattenmelon. I typ en så bålgrej. Sen har vi köpt lite Loka och päronsider. Och sen det här tänkte jag också visa, för det här kommer nämligen också ifrån My Perfect Day. Då finns det så här jättegulligt strössel, för jag har ju nämligen gjort cupcakes också. Som jag ska dekorera imorgon. Sen det här har jag köpt bara på Ica, det är så här vanlig, sån här typ kristyr heter det. Och sen har jag fixat lite annat också som jag vill ha på.